Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar justitieminister Gunnar Strömmer, Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna, vice ordförande i justitieutskottet, Larry Söder, Kristdemokraterna, civilpolitisk talesperson och Juno Blom, Liberalerna, rättspolitisk talesperson. Under pressträffen så kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgängliga på regeringens webbplats, regeringen.se. Ja, god middag och varmt välkomna till den här pressträffen. Där vi ska presentera en utredning som regeringen har fattat beslut om idag som rör förbättrade ersättningsregler för brottsoffer. På den här pressträffen medverkar utöver jag själv Mikael Eskilandersson som är sverigedemokrat och vice ordförande i civilutskottet, Larry Söder, Kristdemokraternas civilpolitisk talesperson och Juno Blom från Liberalerna som är rättspolitisk talesperson. Och det vi ska tala om nu är en väldigt viktig del i det skifte som vi tillsammans nu genomför när det gäller att flytta fokus i hög grad från gärningsmannen till brottsoffret och brottsoffrets berättigade intresse av upprättelse. Och först så ska jag få lämna ordet till Mikael, varsågod. Tack. Ja, vi har idag ett mycket allvarligt läge. Cirka 30 000 människor har kopplingar till kriminella gäng. Eftersom de kriminella nätverksmiljöerna är rörliga så utgår polismyndigheten i sin uppskattning av antalet i miljöerna från aktörer med kriminell påverkan i geografiskt avgränsade boendemiljöer. Antalet runt dessa aktörer som medmisstänkta uppskattar också polisen till att uppgå till runt 21 000 personer. Men det är då viktigt att komma ihåg att det här är långt ifrån fånga allt, utan endast ger en bild av omfattningen. Vi ser ett allt grövre våld och vi ser skjutningar på offentliga platser. På senare tid har vi dessutom sett att polisen vittnar om att allt yngre personer påträffas, såväl som offer som gärningsmän, i samband med grova våldsbrott och kriminella nätverksuppgörelser. Genom att man använder yngre personer så kan de äldre kriminella komma undan ett eget ansvar och ett eget straff. Detta är en mycket farlig utveckling. Farlig för de som blir offer för det grova våldet, men också farlig för de barn och de unga som lockas av den här kriminella livsstilen och som får sin framtid raserad redan under unga år. Att barn och unga socialiseras och rekryteras in i organiserad brottslighet och en kriminell livsstil är oacceptabelt. Barn har rätt att skyddas mot alla former av våld och utnyttjande. Ytterligare åtgärder behöver därför vidtas för att förhindra att socialiseras eller rekryteras in i gängkriminalitet och begår grova brott, liksom att förhindra att barn och unga skadar andra. Dessutom är det så att när vi ser till boendemiljön, så i boendemiljön bland utsatta flerfamiljshus så anger nästan hälften, 49%, att de inte känner sig trygga i sina egna hem eller i sin egen hemmiljö. Detta är enormt allvarligt och detta är enormt allvarligt och det måste åtgärdas. Tack. Tack så mycket, Mikael. Vi fyra samarbetspartier har fått väljarnas tydliga mandat, tycker jag, att förändra samhällsutvecklingen. Och gemensam uppgift att lösa de stora samhällsproblem som finns i Sverige. Jag tycker att Mikael har beskrivit det på ett väldigt tydligt sätt, vilket samhällsproblem vi vill försöka att komma åt med denna pressträffen. Vi genomför därför en omläggning av rättspolitiken som innebär perspektivskiften som kan beskrivas på tre olika sätt. Ändrar balanspunkten mellan effektivitet och integritet.
Socialstat och rättsstat måste arbeta gemensamt för bästa förutsättningar och ändra perspektivet från gärningsmannaperspektiv till brottsofferperspektiv. Där förskjutningen är markant, menar jag. Juno? Tack. Och att just förskjuta det här blir ju otroligt viktigt att stärka brottsoffren. Och jag tänker det är viktigt att sätta det i ett sammanhang. För som det är idag när det gäller då ersättning utifrån brottsskadeersättning, så är det ju så att jag har liksom mött så många barn, så många kvinnor, där liksom hemmet har blivit brottsplatsen, där det är en pappa eller en man. När det gäller hedersvåld kan det vara fler i en familj som utsätter barnen för allvarlig brottslighet. Vi vet att mörkertalet är stort, men de som vågar då ändå liksom göra en anmälan, bli en del av en tuff rättsprocess, få en fällande dom, man får ett skadestånd som blir beslutat. Och sen så inser man efterhand att det är en ny kamp, alltså att man tänker att det här var ju för självklart att det här skulle bli liksom mina pengar. Och då måste man också förstå att som man ser då, så är det väldigt många brottsoffer som inte får som inte överhuvudtaget får någon brottsskadeersättning. Och för mig är inte det så märkligt. Jag menar, dels handlar det om en enorm rädsla. Alltså du ska återigen driva mot den som har utsatt det oerhört mycket. Men det är också ett väldigt krångligt system. Att du först ska liksom gå till gärningspersonen, sen ska man liksom göra utmätningar. Sen ska man gå till försäkringsbolag innan man kommer till brottsoffermyndigheten. Så för de utsatta så är det här ett liksom otroligt viktigt perspektivskifte som vi kan vara viktigt och som vi kan vara stolta över. Och när utsattheten för brott gör att liksom individen blir maktlös, så är det också viktigt att det är där staten ska vara som starkast. Och det här är ju ett sånt viktig förändring. Tack för det. Och i ljuset av det som mina kollegor har berättat här, så har alltså då regeringen idag fattat beslut om att tillsätta en utredning som ska göra en översyn av en rad olika frågor som just har med ersättningen till brottsoffer att göra. Och hela utgångspunkten är förstås att förstärka brottsoffrets ställning och förbättra möjligheterna för brottsoffer att få ersättning. Bara för att nämna några frågor som är kopplade till det som också ingår i utredningen, så vill vi att den som har varit felaktigt frihetsberövad ska få ersättning, men bara får om det finns goda skäl för det, och då med rimliga belopp. Dessutom så kommer vi att titta på frågan om polisers rätt till ersättning när de har utsatts för brott. En annan fråga kommer att handla om föräldrars ansvar för barns brottslighet och i vilken utsträckning föräldrar ska ha ett skadeståndsansvar för den brottsligheten. De flesta av de här frågorna återfinns i Tidöavtalet. Andra är sådana som är av, ska vi kalla för, med evig natur, som det är naturligt att ta med när vi nu tar det här greppet. Och vi ska nu med gemensamma krafter här bara belysa de här frågorna lite mer på djupet. I ljuset av den problembild som inte minst Juno gav uttryck för, så är ju naturligtvis en väldigt central del i det här med att brottsoffer ska få den upprättelse som de förtjänar, att man också får ut sitt skadestånd så snabbt och så enkelt som möjligt. Det är inte tillfredsställande att man först genomgår en krävande rättsprocess för att sen så att säga hamna i en ny process som handlar om att få den ersättning som man är berättigad till. Man kan säga att dagens ordning bygger på att den enskilde först liksom uttömmer alla möjligheter att själv driva in det här skadeståndet, kan få hjälp genom att vända sig till Kronofogdemyndigheten för att göra detta. Först i sista hand kliver staten in med en brottsskadeersättning, och den då i sin tur ska bestämma sig ljuset av vad man har kunnat få ut från andra håll. Och det där är en ordning som vi vill så att säga ändra på. Den är för krånglig och den tar tid. Och målet med den reform som vi ser framför oss nu, det är ju att brottsoffret ska få ut sin ersättning när en dom har vunnit laga kraft. Alltså när det inte går att överklaga domen längre, utan att beslutet är så att säga det som gäller. En del i detta är också, man kan säga att det finns idag begränsningar i vilka tillgångar hos en brottsling som kronofogden får utmäta. Man får inte ta all egendom i anspråk hos en brottsling. Till exempel om brottslingen har fått
ersättning för att ha varit frihetsberövad, så är det uppställt olika krav eller hinder så att säga, för att de tillgångarna ska kunna utmätas för att kompensera brottsoffret. Den typen av, ska vi säga, begränsningar i vilka tillgångar som fogden får utmäta till förmån för brottsoffret vill vi nu se över. Varsågod. Ja, tack. Vi vill alltså begränsa frihetsberövande ersättningen. I grunden är det bra med rätt till frihetsberövande ersättning om man har varit frihetsberövad och man i slutändan inte döms för något brott, så finns det ju en rimlighet i att man då får en ersättning för den kränkning som har uppstått. Men det har under senare tid kommit flera fall, bland annat ett uppmärksammat fall som beslutades av justitiekanslern 2021, där man belyser hur stötande det kan bli med dagens regelverk. En man som då hade dömts till fängelse för 2 våldtäkter. Han visade sig senare vara yngre än vad rätten först trodde. Och mannen ansågs ju därför ha suttit frihetsberövad för länge. Och då beviljades han ett mycket stort skadestånd, 840 000 kronor. Det skadeståndet var ju långt högre än vad till exempel brottsoffret fick ta del av. Och det var det trots att han var skyldig till brottet. Och det här är ju helt orimligt att man har de här stora skadestånden som till och med närmar sig miljonbelopp. Vi vill att ersättningar bara ska betalas när det finns goda skäl för det. Och då med mer rimliga belopp. Så utredningen har alltså fått ett brett uppdrag att se över reglerna i frihetsberövande lagen. Och då bland annat jämkningsreglerna som har tolkats för restriktivt. Problemen med underåriga som begår brott är allvarliga. Gärningsmännen vid grova brott är allt yngre i Sverige. Cirka hälften av de misstänkta under våldsvågen i Stockholm är under 18 år. Föräldrars ansvar för sina barn behöver därmed stärkas, menar vi. Vi vet att familjen är en av de viktigaste potentiella skyddsfaktorerna vi har i Sverige. Som en led i att stärka föräldraansvaret vill vi att föräldrar ska betala mer i skadestånd när deras barn faktiskt begår ett brott. Syftet med skadeståndsansvaret är att tydliggöra för föräldrar att de bär faktiskt huvudansvaret för sina barn. Vi vill förstärka detta ansvar genom att skärpa skadeståndsansvaret. Vi är samtidigt medvetna om kritiken mot reglerna och att reglerna innebär vissa praktiska problem i domstolarna idag. Bland annat har reglerna främst drabbat ensamstående och ekonomiskt utsatta mammor. Utredningen ska därför också se över möjligheten att jämka skadestånden för att undvika oskäliga resultat och försöka komma till rätta med de problem som reglerna fört med sig hittills. Juno? Tack så mycket. Så kom vi till ytterligare frågor då som den här utredningen ska se över. Och en sån, även det är en jätteviktig fråga, handlar ju om polisen. Alltså, när polisen utsätts i sin yrkesutövning att skydda oss alla, att värna vår demokrati, så krävs det mer för att de ska få liksom beslut om kränkningsersättning. Men det är också så att när det gäller privat egendom, vi har en polis som ingriper och så får han sin klocka sönderslagen, och då är det inte liksom för givet att staten går in och kompenserar för det. Och därför så ser vi över då reglerna för att se till att det ska bli lättare för polisen att få den ersättning de har rätt till, men också att inkludera frågor som rör privat egendom. Och den andra frågan som man ska titta på här också, det handlar ju om, jag var inne på barn tidigare, och som ordningen är idag då, så är det, vi säger att vi har ett barn som utsätts av sin förälder för allvarliga övergrepp. Barnet får rätt till skadestånd, och när kronofogden då liksom ser till att pengarna driver in saker så att man kan sätta pengar på barnets konto, så är det då inte ett konto fredat ifrån vårdnadshavarna, vilket gör att det blir liksom en väldigt märklig ordning på det hela. Och därför då så ska utredaren se till att de pengar som barn får, oavsett om det handlar utav att det är närstående eller någon annan, att pengarna verkligen landar hos barnet och att barnets konto är skyddat, så ingen utav vårdnadshavare eller någon annan förutom överförmyndare kan ta del utav pengarna. Tack. Det var helheten, och man kan säga att det var olika aspekter av den här då, ska vi säga, övergripande ambitionen att stärka brottsoffrens
ställning, och brottsoffren, oavsett om det är barn eller om det är vuxna eller om det är personer som poliser som har en särskilt utsatt situation i att upprätthålla den allmänna ordningen och säkerheten. Så i grund och botten handlar det om att stärka brottsoffrets ställning i den här balansen mellan gärningsman och brottsoffer. Och den här utredningen, den ska redovisas den 24 februari har vi sagt, 2025. Och vår ambition med den tidplanen är att de nya reglerna som vi då ser fram emot att få förslag på i den här utredningen ska kunna träda i kraft under mandatperioden som en väsentlig del av den här omläggningen i riktning mot att stärka brottsoffrens ställning som vi nu genomför på olika fronter. Och utredaren av de här frågorna blir Johan Danelius som är justitieråd, alltså domare i Högsta domstolen. Det var vad vi tänkte säga gemensamt, och sen lämnar vi ordet till Erika Wide. Ja, då tar vi Niklas från TT. Jo, ja, två frågor. Först gällande det här våldtäktsfallet som nämndes. Då var det ju så att Sverigedemokraterna sa i samband med det att man ska inte ha rätt till ersättning om straffet sänks. Nu blir det inte så, eller hur? Med den här utredningen. Det ska begränsas. Ja. Alltså vad utredningen kommer fram till får vi väl vänta till utredningen har visat sina förslag. Mm. Man kan säga utgångspunkten i direktiven är naturligtvis att man, att, och det sås ju också här av Mikael i dragningen, att det är klart att den som har varit frihetsberövad på ett oskäligt sätt ska ha rätt till en kompensation för det. Och det är ju i sig en mycket berättigad fråga. Däremot så finns det också en mycket berättigad diskussion om vilka principer som ska gälla när man bestämmer den ersättningen. Och det här fallet som Mikael nämnde i sin inledning, justitiekanslerns beslut, har ju också analyserats mycket. Och det har ställts frågor om dagens jämkningsregler skulle kunna ha lett till ett annat resultat om omständigheterna var något annorlunda. Och så vidare. Så att i grund och botten är ändå inriktningen här att det måste finnas en rimlighet i den ersättning som går ut. Och många har ju framfört kritiken om att den här ersättningen var oskäligt hög, särskilt i ljuset av att den mycket begränsade ersättning som brottsoffret fick i det aktuella fallet. Nu är det inte en utredning som handlar om just det specifika fallet, men man kan säga att många av de principfrågor, de avvägningar som aktualiserats i det fallet är någonting som vi vill att utredaren nu ska se på. Mm. Jo, men det var ett faktum att Sverigedemokraterna föreslog genom ett utskottsinitiativ att den här, alltså, i sådana här fall när straffet sänks så ska det inte, man inte ha rätt till ersättning. Är ni missnöjda med hur direktiven är utformade nu, eller? Nej, vi är inte missnöjda med direktiven. Det är principiellt fortfarande min åsikt att man inte ska ha rätt till någon ersättning i det fallet att man är skyldig till brottet. Okej. Och en sista fråga. Gunnar Strömmer, du har ju talat om att Sverige kan behöva en samlad brottsofferlag. När kommer den? Det är ett större och helt uppriktigt också rätt komplicerat grepp. Som ju inbegriper det här som en del, men det finns ju många andra frågor som rör brottsoffer som finns i annan lagstiftning. Och det finns ingen konkret tidplan för det greppet ännu, utan det är frågor som bereds i Regeringskansliet. Men vi vill inte, så att säga, det är ju inte ett grepp som i grund och botten handlar om att förändra det materiella innehållet i reglerna, utan det handlar mer om att tillgängliggöra bestämmelserna som rör brottsoffer så att det blir tydligare och enklare för brottsoffret att ta del av sina rättigheter. Men medan vi funderar på hur det greppet i praktiken ska kunna tas, så är det väldigt viktigt för oss att också ändra reglerna på de punkter där vi menar att skyddet måste stärkas för brottsoffren. Och ersättningsfrågorna är ju ett sådant centralt område. Karin från Ekot. Skulle du kunna bara beskriva lite mer precis hur uppdraget ser ut till utredaren när det gäller att förändra den här brottsskadeersättningen och hur den tågordningen ser ut där idag? Eller hur ni vill se förändringen där?
Man kan säga riktningen, om jag får säga så, den är ju väldigt tydlig. Idag kan man säga att staten kommer in sist i kön, kan man säga, i hanteringen av ersättningen. Så att när en domstol har så att säga kommit med sin dom och det är en dom som vinner laga kraft, då inleds en ny process efter brottsoffrets synvinkel att så att säga få ut en ersättning som då brottsoffret blivit berättigad till genom den här domen. Och då är det liksom olika steg som ska uttömmas innan staten kliver in. Och det är som sagt var man ska själv försöka driva in skadeståndet från gärningsmannen, alltså som brottsoffer. Och man kan vända sig till kronofogden för att få liksom stöd i den operationen, men det hänger fortfarande på brottsoffret. Och sen har vi ju försäkringsfrågor som kan komma in. Så att det är en rad olika stationer innan då, som i dagens ordning då, Brottsoffermyndigheten kliver in med ett, vad ska vi kalla för, ett slags kompletterande ansvar, eller ett subsidiärt som det heter, ansvar, alltså för att då i ljuset av vad de här andra åtgärderna har gett göra en bedömning om staten ska kliva in och betala ut någon slags mellanskillnad eller så. Och det där menar vi är en ordning som gör att brottsoffret så att säga i praktiken får inleda en ny rättsprocess för att hämta hem de medel som en domstol har slagit fast, en ersättning, kompensation som brottsoffret har rätt till. Och nu vill vi vända på den ordningen och i grund och botten ha en omvänd huvudregel som innebär att när man väl har fått sitt skadestånd fastställt i en lagakraftvunnen dom, då ska det betalas ut av staten. Och sen ska staten ta på sig rollen att så att säga driva in en så stor del som möjligt av det här skadeståndet från gärningsmannen, den dömde. Och först och i nästa led se om staten ska stå för mellanskillnad. Men det blir så att säga då en relation mellan staten och gärningsmannen, den dömde brottslingen, inte mellan brottsoffret och den dömde brottslingen. Sen exakt hur den här ordningen då ska utformas i praktiken och hur liksom processerna då ska se ut i den här nya ordningen, det är ju precis det som utredaren i detalj nu måste gå på djupet med. När det handlar om föräldrars skadeståndsansvar, vill ni höja det? Hur går det att säga, hur mycket är det idag och liksom, vad är det för nivåer ni tänker er? Utan att gå in på beloppsnivåer så kan man i alla fall säga att det finns ju redan idag ett visst ansvar för föräldrar. Man har ju ett fullt ansvar för sina barn, men ett begränsat ansvar när det gäller att redan idag, alltså att utifrån sitt tillsynsansvar också kunna bli så att säga ersättningsskyldig för brottslighet som barn ägnar sig åt. Men det finns dels beloppsgränser och dels finns det också restriktioner för vilken typ av skador som man kan bli ersättningsskyldig för. Även där kan man säga att vi anger en riktning utan att så att säga mer precist ge utredaren instruktion om vilken slutsats han ska landa på. Vi vill ha förslag som går i riktningen mot att det här ansvaret ska utvidgas. Och en sån fråga är naturligtvis att om det finns en beloppsgräns idag, att den beloppsgränsen ska höjas. Men den viktiga brasklappen som sades här i presentationen, att hitta jämkningsmöjligheter så att inte de sociala konsekvenserna så att säga, för utsatta föräldrar blir så att säga orimliga. Men riktningen är tydlig, men exakt vad det ska landa, exempelvis vad gäller belopp eller om det är fler skador som uppkommer av barns brottslighet som ska täckas av den här så att säga skyldigheten, det får utredaren nu se närmare på. Inga fler frågor i grupp? Då tar vi enskilda.